sitter här för nu ska jag sjunga. Nej men shit, shit allihopa, den dansar väl jag. Flicka så ensam och så blyg. Hon bara, nu kan vi av landet. Är du redo, mor? Ja. Bra. Jag räknar till fyra. Ja. Fyra. Hon bara, en liten flicka. Wow, en liten flicka. Så ensam och så blyg. Hon bar en liten klänning av rosa bomullstyg. En pojk där fanns i bygden, hans hår var som av lin. De träffades ibland och hon tyckte han var fin. Sen flyttade han bort till... Sen flyttade han bort till ett främmande land. Och hon skrev brev och han, ja, han svarade ibland. Men så en dag så kom det ett väldigt sorgset brev. Vi träffas aldrig mer, var det han i brevet skrev. Nu sitter hon där så sorgsen som det bara går. Och torkar bort en tår efter tår efter tår. Tår efter tår efter tår. Och pojken är så ledsen som pojken bara kan. Han vet att de båda aldrig får vara.